God morgon allihopa och varmt, varmt välkomna till en ny video här på kanalen. Klockan är 5 på morgonen och det kanske ni ser för det är ganska mörkt ute och kyligt. Det börjar bli så himla, himla kallt på morgonen, men jag ska hoppa in i bilen och sätta på värmen så det blir skönt. För vi ska iväg till Ullared idag. Jag ska självklart hämta upp lite sällskap som jag ska ha med mig. Och under tiden jag gör det så tänker jag att ni får jättegärna slå på prenumerationsknappen om ni är nya här, så blir jag super super glad. Det finns också en liten notisklocka att slå på. Slår ni på den då får ni en notis varje gång jag släpper en video. Jag släpper videos här 2 gånger i veckan och det är onsdagar och söndagar. Det är så jäkla tidigt på morgonen så jag liksom inte orkar sminka mig eller någonting. Jag gick upp 4, det är inte ens morgon för mig. Och jag har bara valt bekväma kläder idag, så jag har leggings, Adidas jacka och mina springskor, för att jag tänker att man ska orka gå där inne på Ullared. Jag har en kompis som självklart ska med och det är på hennes begäran när vi ska åka till Ullared. Hon har inte körkort så jag ställer lite upp som chaufför idag skulle man kunna säga. Hennes dotter ska med också. Men det kommer bli kul, men jag tänker så här, jag ska åka och hämta dem nu så här tidigt på morgonen. Och medan jag gör det får ni jättegärna följa mig på min Instagram. Där heter jag julia_frolish. Där uppdaterar jag lite mer dagligt än här på YouTube, så vill ni se lite mer vad jag gör i vardagen och så, då är Instagram som gäller. Men okej hörni, nu kör vi ut i skogen och hämtar Johanna och hennes dotter och sen kör vi alltså mot Ullared. Nu har jag hämtat upp Johanna. Hej, hej. Min partner in crime när det gäller Ullared, för att den gången jag har varit på Ullared är ju faktiskt med dig förut. Precis. Precis. Nu är vi på gång. Ja, men nu har vi gjort vårt första stopp för vi måste äta lite frukost på Donken blir det. Okej, nu är det frukost time då. Jag tog 2 stycken toast. De här är så jäkla goda toasten. De var bra grillade här. Jag hade velat haft en hash brown, men det hade de inte. Apelsinjuice. De andra, de kör liksom lunch direkt med burgare och så. Men jag kör toast. Vi är på vårt andra stopp nu. För vi behöver sträcka lite på benen. Och jag behöver lite godis eller glass för att hålla mig vaken. För att orka köra resten av vägen. Det är 2 timmar kvar. Klockan är 8:44 och jag ska visa er vart vi är. Vi är utanför Jönköping nu. Och alla som brukar passera här på sina semestrar så känner nog igen vart jag är. Så man ser rakt ut här över sjön och jag tror att det heter Brahehus eller något sånt där. Och den här lilla ruinen, eller vad ska man kalla det för, på andra sidan. Jag har faktiskt aldrig varit där. Okej, tillbaka i bilen och lite färdkost. Det blev en, jag säger risen, ni ser att det heter så. De här är asgoda, det är liksom mandlar fast de är salta. Glassen den ska jag börja med och en ny cola. Så jag känner mig redo att köra de sista 2 timmarna nu och hålla mig vaken också. Vi är äntligen framme på Ullared. Resan tog 5 timmar eller 5,5 med lite stopp på vägen. Och jag har till och med en liten Ullared peng eller vad man ska kalla det, så att jag ska ta en vagn. Det är inte så att jag brukar åka till Ullared, men ändå lyckades jag ha en så här med Ullared-loggan. Så jag måste ha tagit den förut någon gång när jag har varit här. Jag har varit här 1 eller 2 gånger. Och jag har vagn 53-51, så nu ska jag hålla reda på den här. Jag fick ju lära mig förra gången jag var här av ungdomarna. Att när man är på GK så ska man sätta i 2 korgar så här. För att då är det lättare att hålla reda på allt i vagnen. Så jag har tagit tips från proffsen. Så det har jag gjort. Så nu är det bara att börja. Det är sjukt, sjukt mycket folk. Och vi är bara på första liksom avdelningen. Och det är smink och hår och sådana där grejer. Jag har fyllt lite grann här nere. Men man blir ganska svettig av alla människor. Men jag har fått ihop en del grejer i alla fall. På de här 2 första avdelningarna. Jag hade faktiskt en liten lista med mig. Okej, här har jag liksom skrivit lite saker som jag ska kolla efter här på Ullared. Men Ida Varg, det hade ju varit liksom hårgrej och så, men det hittade jag faktiskt ingenting. Vi är på kläderna och nu ser man att man har kommit till Pernilla Wahlgrens kollektioner i ananasar. Och det är väl kanske de enda kläderna som jag tycker är okej, fina här. Alltså man känner man lite på så här kvaliteten och så. Men jag vet att de har bra basplagg, för det köpte jag en gång här förut. Så jag ska gå och leta upp de hyllorna med alla så här baslinnen och sånt. Där hittar jag säkert något. Det finns faktiskt jättemycket grönt fint. Och jag älskar ju den här gröna färgen. Så de har bra färger. Och den här var ganska fin med knappar och ribbat. Så plus för färgerna här. Mycket, mycket i den här gröna färgen. Här är en till i den här gröna ribbade. Tyvärr tror jag att de här blir lite för korta på mig. Hade de varit lite längre, då hade jag absolut köpt typ en av varje. För jag tycker att de är jättefina.
Bra pris också, 99 kronor för en tröja. Jag har hittat basplaggen här. Det är de här Basic U som jag kommer ihåg från sist. Som är både billiga och jättesköna. Och det finns massor. Jag hade velat haft de här svarta som baströjor och ha att sova i till mina pyjamasbyxor. Det finns en hel radda, tyvärr inga medium, bara XL och small. Jag tror inte jag kommer i small tyvärr. Nu är vi på avdelningen som jag har längtat mest efter och det är pyjamaser. Och jag hittade en jättefin i min färg. Jag vet inte om det syns i kameran, men den är grön. Men den finns bara i large, inte i medium tyvärr. Så det var synd, för det var kortärmat och så långa byxor. Jättefint tyg och sådär. Annars ser det inte så lovande ut här på pyjamasavdelningen, men vi får se. Här finns det jättemycket roliga strumpor från det här Svensk Husman. De har ju också badkläder. Jag brukar ju köpa från Happy Socks till min man. Men jag har faktiskt kollat på dem här ibland på nätet. Så jag ska se om jag hittar några roliga. Här finns lite mer korta strumpor med allt svenskt fika. Dammsugare, jag älskar dammsugare. Prinsesstårta. Klockan är 12.51 som ni ser och det är dags för lunch. Det här är exakt IKEA-style liksom. Men bättre än IKEA för de hade fetaost. Så jag och min kompis dotter ska dela på den här. Och sen så tog jag lite sallad till, men jag tog liksom köttbullar som på IKEA. De andra tog, jag kan ta din tomat. De andra tog kyckling och pommes. Och kyckling och pommes. Men utan sås. Tog ni ingen B-sås? Men det var barbecue. Jaha. Det var inte gott. Nej, det var okej. Det var barbecue-sås. Jag tog extra sås i alla fall. Och en daim-tårta. Vi har ätit och är mätta och belåtna. Men hörni, sommarlovet är ju precis slut. Så vill man börja förbereda för jullov och julafton, då är det bara att sätta igång här på Ullared. För julgrejerna är redan framme. Det var lite för tidigt faktiskt, måste jag säga. Som det kanske hörs så är jag nu uppe på toppen av Ullared och där är ju barnkläderna. Jag är ju gudmor till Felin som precis har fyllt ett år, så jag tänker att jag ska kika lite och se om jag hittar något som jag bara så här, wow, det där skulle jag vilja ge. Och det finns ju så mycket gulligt. Jag fick leta lite för att komma till allra minsta småbarn, men det är här längst in. Jag saknar ju lite att köpa bebiskläder, speciellt tjejkläder. Jag tycker det är så gulligt. Som tittar så här olika sätt. Till exempel byxa och tröja. Kanske inte just det här skulle jag ha valt, men ni fattar. Jag tycker det är så gulligt när man kan matcha liksom byxorna och tröjan. Men jag ska kolla runt lite. Någonting vill jag ändå köpa till Felin. Nu står jag vid kassorna. Och ja, det här är ungefär så mycket som jag har fyllt min vagn. Och jag tänker att jag ska checka ut och betala nu. De andra har jag tappat bort någonstans på vägen. Jag tror inte de är klara än på ett tag. Jag tänkte att jag går till bilen så får de komma när de kommer. Och ja, det blev en kasse för mig. Så jag skjuter in den längst här. För jag tror att de kommer komma så att bilen blir full faktiskt. I morse när vi åkte, då sa jag att åh, det är så himla kallt. Det känns verkligen att det håller på att bli höst. Men nu är det så jäkla varmt. Så jag har fått klätt av mig lite. Och jag tänkte så här, jag får sitta i bilen och vänta lite på dem. Jag ska också gå och leta efter en toalett. Och kanske köpa med mig någonting hem att äta i bilen. Men jag tänker, ni ska få se hur långt kvittot blev. Nu kom det ett sms, det kanske är de som skriver att de är klara. Men ja, inte jättelångt. Jag handlade för ungefär 2500 kronor. Och jag hade en budget på 3000, för att det var inte jag som egentligen ville hit. Utan det var liksom dem, så jag tänkte mig att det blir en rolig dagsutflykt. Och jag satt en budget på 3000 för att annars köper man bara massa skit som man egentligen inte behöver. Så att jag höll mig ganska bra under budgeten ändå, så att jag är nöjd. Jag har passat på och njutit en stund här i solen på gräset. Jag ska gå och slänga lite skräp, hitta en toalett och sen såg jag att det låg ett Subway här borta. Så jag tänker mig att jag ska gå och köpa mig en Subway så att jag har något att äta till typ middag eller vad ska man säga innan vi börjar rulla hemåt. För det är 5 timmar hem nu att köra. Okej, jag letade upp en toalett och då slank jag in på Ullared igen. För att de var nästan vid kassorna, så jag tänkte att jag går och hjälper dem lite. Och här är då deras vagn. Och det här var liksom inga 2400-500 som min, utan jag tror att de har räknat ihop att de är på 10 000. Så nu ska jag hjälpa dem att dra den här till kassan. Nu ska vi då försöka stänga den här bagageluckan, men den här påsen vill gärna trilla ut. Och jag kan ju säga att det var ju tur att inte jag skulle shoppa så mycket, vi hade aldrig kommit hem. Agnes, håll här nu. Håll in den där. Och så kommer jag trycka här. Och då måste du flytta fingrarna. Är du skön?
jättegott. Nu, bort! Nej. Jag blev nerröstad med Subway, så det blev lite hamburger. Så att man orkar åka hem. För sen ska vi åka i ett streck. För vi har ett litet problem med bilen, jag ska visa er när vi kommer dit sen. Så jag är inte ens säker på att vi kommer hem. Hittills rullar bilen bra. Det som är att motorlampan för det första lyser på bilen. Och sen så kom det upp ett sådär meddelande när vi åkte till Ullared. Och jag ringde min man och frågade vad det betydde. Och han fick typ panik och sa: när ni åker hem, vad ni än gör, stanna inte motorn. För att ja, den kommer bara gå så här många mil till. Sen kommer inte bilen gå längre. Vi har haft väldigt mycket problem med det här. Köp aldrig Merca, säger jag bara. Men hittills har vi inte fått upp några felmeddelanden och bilen rullar. Så vi ska göra vårt enda och första stopp, för vi behöver tanka och sen ska vi då lyda min mans order och bara rulla hela vägen hem. Men tanka, och så har jag sagt till alla nu att gå på toaletten och allting, för sen blir det inga mer stopp på vägen. Jag passar på att tanka lite här nu då, så att bilen är upptankad ifall vi inte kommer kunna stanna någon mer, för vi hade bara halvtank. Vi hade nog klarat oss hem, men utifall att, och imorgon bitti ska jag till jobbet, så det är lika bra att ha den upptankad. Det här är det tråkigaste jag vet att lägga pengar på faktiskt. Här ser ni nu att motorlampan lyser där. Sen är det någon annan liten grej som inte lös nyss som lyser nu. Nej, det är parkerings... det är bara parkeringslampan. Men jag har nu också tagit fram... nu ska vi se... ett avsnitt från Spöktimmen. För jag tänker att om de där två däckar där borta i bilen, så behöver jag ha något förberett att lyssna på. Så jag håller mig vaken och orkar köra nu de här fyra, eller vad är det, typ 3,5 timmar. 3 timmar och... ja, 4 och någonting. Ja. 3,5-4 timmar är i alla fall kvar att köra. Och det sträck kör vi nu. Och som sagt, jag är hemma ungefär vid 12 i natt. För jag ska också släppa av Agnes och Johanna hemma hos dem. De bor en bit ifrån mig. Och sen kommer jag säkert hem vid 11:30 tiden. Det är lite konstigt ljus här nu, så ni kanske inte ser. Men klockan är 23:36. Och det här innebär, med lite snabb huvudräkning, att jag har varit vaken i 20 timmar ungefär och varit hemifrån i 19 timmar. Så jag är trött kan man säga. Men jag släppte av Johanna och Agnes hemma hos sig, och de bor mitt ute i skogen. Så jag har sniglat fram i ungefär 40 km i timmen. För det var så mycket gris ute. Så jag var livrädd att jag skulle köra på något djur. Jag såg både älg, hjort, harar och gris på vägen hem. Och det var fullmåne. Men nu är jag hemma. Och jag bara längtar efter att få gå in och lägga mig i sängen. Och som sagt, klockan är 20:12. Och jag ska upp och jobba imorgon. Så att jag ska bara dra av mig alla kläder, borsta tänderna, tvätta händerna. Så går jag upp lite tidigare och duschar imorgon, tror jag faktiskt. Ska vi se om jag får med mig min kasse in. Jag hade ju åtminstone bara en kasse. Så det ska jag nog kunna få in redan ikväll. Annars hade jag nog lämnat det till imorgon bitti i bilen. Jag gissar att ni vill ha en liten haul, eller haul, eller vad man nu säger, på allt jag köpte här i kassen. Men jag tänker att det kommer inte i den här videon, utan det blir en del 2. Och det är själva haulen där jag visar då vad jag köpte idag på Ullared. Och hörni, jag är så tacksam att vi kom hem. Bilen rullade hela vägen hem, så det var faktiskt skönt. Men nu hörni, tänker jag säga godnatt. För när jag kommer in då så nog de andra i min familj redan gått och lagt sig, så jag vill inte väcka dem när jag kommer in. Så bye bye, hoppas ni har det så himla bra, så ses vi om några dagar igen i nästa video. Puss och kram!